Bröderna Mark och Martin Saliba döms i hovrätten till livstidsfängelse för trippelmordet i Uddevalla. 22-åriga Martin Saliba friades för morden i tingsrätten men är nu efterlyst och jagas över hela världen. Det var i mars som 22-årige Rawand Aziz, 21-årige Alla Faraj och en 18-årig kvinna sköts ihjäl i Uddevalla. Åklagarens teori är att motivet till mordet var ett brutalt rån som brödernas pappa utsattes för. 23-årige Mark Saliba dömdes i tingsrätten till livstidsfängelse för trippelmordet och lillebrodern friades. Men fallet tog en ny vändning när utredningen togs upp igen i hovrätten. Hovrätten ansåg att 22-åringen på sannolika skäl var misstänkt för mord och han häktades i sin frånvaro eftersom han är försvunnen. Han är internationellt efterlyst och jagas över hela världen. Storebrodern Mark Saliba har under rättegången uppgett att han anlitat hemliga rånare i syftet att råna ett av offren och att det gick över styr. Men den berättelsen räckte varken i tingsrätten eller hovrätten. Mark Saliba döms i hovrätten till livstidsfängelse, vilket också hans lillebror gör. Hovrätten skriver i ett pressmeddelande att det inte går att fastslå vem av bröderna som gjorde vad, men att båda befunnit sig på mordplatsen och att de tagit livet av offren i samförstånd.